Oj, det gnistrar. Någonting är varmt. Ta upp den. Tomteblosset. Ja. Stå till kol för att bli så riktigt jävla hemskt varmt. Du vill inte med riset. Den har smält och tog den rinn ju bort igen. Jävla balans mellan just det här djupet och luften och helvete. Och kommer du för långt ner så kyler du mer liksom. Jo. IR-strålskadad. Ja. Det är varmt så här nere. Riktigt jävla varmt. Come on.